Kan du ta av dig byxorna, håller jag på att säga. Ja. Glasögonen kanske? Okej. Okay. Erik Saad. Du är alltså släkt med Markis de Saad, upphovsmannen till sadismen och sadomasochismen. Ah, do you like it rough, Erik? Nej, jag gillar pop. Är du för eller emot mobbning? Det är klart att jag är emot mobbning. Jaha, det tror jag inte på riktigt, förstår du. Jag har några vittnen här förut som sa den som sa det han var det. Det är viktigt att ha förebilder. Vilka är dina? Zlatan. Mina förebilder är Gandhi, Mandela och Stalin. Låt oss tala klarspråk här nu, Erik. Du är något av en flickfavorit. Kvinnorna älskar dig. Du får dem att svimma när du sjunger. Men männen då, Erik? Hur är det med dem? Därför har vi tagit hit en av de hårdaste killar vi känner. Kampsportaren Jörgen Krupp. Let's get ready to rumble! Får du honom att svimma? Y'all ready for this? Think about home when you're far away. Think about me. Men du håller ju på att svimma. Ja, tristess. Melodi nummer 8. Popular. Erik Saade. Thank you.